Sverige då, Söderblom. Härlig lirare, storväxt. Fint, titta så fint han släpper upp på utsidan Söderblom. Riktigt bra. Han bara gratulerar Detroit till den, det fina draftvalet. Han tillhör ju Detroit. Killen från Hovås HC från början. Här har han pucken igen, Söderblom. Titta på Söderblom. Titta på Söderblom. Han är världsklass. Han är junior-VM, stack han ut här. Han gör sin andra avdragsmatch. Vilket mål! Ja, vilket mål av Elmer Söderblom. Han är så stark i den här situationen. Hur han skyddar pucken hela vägen. Snygg passning också. Kommer in från kanten och tar det initiativet. Jag ska in på mål och får den här långa klubban och kan sätta den på bortre. Riktigt starkt och snyggt gjort.